Fotbollsspelaren Victor Elm lägger fram en boll på en fotbollsplan för att slå en frispark. I händerna håller han en bok med titeln Bäst när det gäller. Han läser i boken utan att titta på bollen. I motståndarlaget står Rasmus Elm i mål och han ger instruktioner till sina medspelare samtidigt som han också läser en bok. Alla hans medspelare står också och läser böcker. Rasmus läser en bok om bågskytte och djupt försjunken i boken drar han ena handen bakåt som om han skulle spänna en båge i luften. Victor Elm springer fram och slår frisparken, fortfarande med boken uppe vid ansiktet. Alla med- och motspelare går runt på planen djupt försjunkna i böcker. Bollen går högt över målet. Träning och läsning gynnar varandra. Båda kräver uthållighet. Träna för att läsa, läsa för att träna. Avslutningsvis ser vi logotypen för läslov och texten Vecka 44 är det läslov. Besök ditt bibliotek så berättar de mer. Vi ser också logotypen för Region Kalmar län och texten I samverkan med biblioteken i Kalmar län.